Alltså jag tror helt enkelt att det är så här att där jag befinner mig i livet, det kommer ut på pappret, alltså i konsten, i skulpturen, teckningen, i den här min värld helt enkelt. Och det kan ju vara något som, alltså när jag hade, när barnen var små, då blev det mycket leksaker kanske. Det blev mycket sånt som jag byggde världar av, skulpturer. Kanske med dem nästan. Men det blev det, alltså jag gräver där jag står. Det är det som är här och det som jag är upptagen av. Sen senare tid då har det varit mitt sommarhus i Skåne på sydkusten. Och där är stranden, det är de här himlarna, sol, upp och nedgångarna. Alltså det är mycket det som kommer ut när jag sitter. Jag är ju väldigt så här detaljnördig. Så om jag går till exempel på stranden, då kan jag ju se såna här små tångbitar eller ja men typ såna här grejer liksom. Som jag kan så här wow, och så den lilla tångdelbiten, den blir ju också så här oändlig då när man går in i det här mikrokosmos och tittar. Så då är det en bild eller stenar som jag har samlat på. Stenar med hål i var ett tag som jag kunde trä då på skulptur. Som från början kanske var teckning som sen blev hängande verk. Vi hade hunden period i familjen också. Och den blev, kom ju också med. Då kom jag ut i naturen faktiskt med hjälp av hunden. Så att då började nog det här med landskap och att man gick på små stigar. Och ja. Man kan ju säga att det är att jag i och med mina ögon och se alla sinnen så tar jag in väldigt mycket. Alltså jag, människor är olika, men jag tror jag är väldigt så att jag kan verkligen ta in allting och bli påverkad av det. Och det kommer sen ut. För att det måste ut på något sätt. Jag sökte ganska tidigt någon slags frihet liksom. Så att jag, när jag åkte, jag gick skolan i stan och så åkte jag tunnelbana varje dag. Av någon anledning så började jag och någon kompis liksom, vi hoppade av i Gamla stan istället och tyckte att man tyckte så här, wow, det är alldeles så här, vilka är det som är ute nu den här tiden? Just den här förmiddagstiden när det inte var på väg till jobbet och det var liksom mellantid. Alltså det kändes som en så här frihet, wow, man kan bara göra vad man vill också. Man måste inte liksom inruta sig i det här. Alltså det kände jag tidigt att jag måste ha något sånt jobb. Alltså det, eller jobb, det är den vägen jag måste gå. Alltså jag är ju, var ju enda barnet. Så jag hade liksom, blev ju inte störd i min värld på något sätt. Jag fick ju sitta och hålla på och leka. Och jag var ju mycket ensam då. Det var ju bara mina föräldrar och jag. Vi var till exempel hade en stuga ute på landet i skogen. Så att det var ju också tidigt har jag tänkt på som jag kände så här. Närhet till natur och ja, men det var älvor och det var små figurer som bodde liksom i mossan och i så här små grottor. Står i träden och ja, men du vet, så här, håligheter. Väldigt mycket sånt. Och det var ju fantasi men kanske också någon slags... Ja, det var så jag lekte mycket. Det är ju kreativitet, det är ju samma sak. Som barn leker men som också en konstnär. Ofta i det här kreativa. Det bara blir av, också av slump. Men man måste ju vara öppen. För det. Så man måste ju se det också och ta tillfället i akt så att säga.
Så det är ju också en så här balansgång. Men det är ju så jag jobbar också, tycker jag, hela tiden med akvarellen också. Att det råkar bli, oj, de råkar stänka så här. Om det gör ingenting, det kanske blir något, någon annan figur som, eller en planet liksom. Ja, så. Alltså det är någonting med det där oberäkneliga. Ja, jag tror det. Att det, som jag gillar. Jag gillar att bli överraskad. Det blir roligt att jobba så. Man kan ju inte bara ha en massa frihet, det funkar inte heller. Utan jag tycker man som konstnär ofta kanske själv får ge sig uppgifter. För att annars är det ju bara stort så här tomrum. Så, ja, men man får förhålla sig till, till exempel man har ett mått på papper. Det får bara hållas inom det här till att börja med. Eller ja, nu ska jag göra en sån här varje dag och så får man en serie. Eller man tänker på sina drömmar och försöker minnas dem och kanske skriva upp eller gestalta något i det. Alltså man måste ju, hela den här friheten måste man ju ändå göra något av då. Det är ganska svårt också faktiskt. Så det är hela tiden någon så här balansgång. Att avsluta något gillar jag inte egentligen, för att jag kan, skulle kunna fortsätta mer. Jag kan också ta så här äldre verk som bara ligger i mitt lager intryckta någonstans att använda igen. Eller de här trådskulpturerna också med järn som ligger och lite, ja, inte används. Det var ingen som ville ha dem liksom från en utställning. Och då kan jag, ja, men den där kan man ju kanske förbättra eller göra om på något nytt sätt. Istället för att bara låta det slänga det. Alltså, det är väl lite det. Nej, men slänga kan ju vara, det kan ju komma till användning. Nu är det också viktigt att liksom att inte ha för mycket grejer. Eftersom jag har så lätt att fästa mig vid saker och jag kan liksom känna de här tingen. Så man kan inte bara ta med sig så mycket. Man måste göra sig av med. Och det är också väldigt skönt för att alla de här grejerna blir en börda också. Ja. Men jag har liksom börjat med konst för att uttrycka mig på det sättet. Det är mitt språk. Jag känner att jag bearbetar ju mycket i av mina upplevelser i det jag gör. Och det kan ju vara allt från små händelser till stora händelser. Jag tänker mer mycket på så här, existensen. Alltså varför är vi här? Var kommer vi ifrån? Att allting hänger ihop är min teori då. Varenda liten sten och sandkorn och varenda människa, liksom alla hänger ihop och allt hänger ihop och det får konsekvenser vad som görs hela tiden. Och det är väldigt viktigt. Och jag tror att det är något sånt som jag tänker att jag försöker, skulle vilja försöka förmedla i det jag gör, i min konst. Jag är väldigt intresserad av någon slags andlighet, att naturen är liksom ett väsen, att vi är en del av naturen, att vi tillhör något större. Ja, vi säger de sista 10-15 åren så har jag utgått väldigt mycket från akvarell. Alltså jag har suttit med mitt block. Därför att ett block är alltid lätt att ta med sig.
Alltså det är bra så här format, man kommer direkt in i världen. Så här. Så då har jag suttit och provat färger och kommit fram till, inte vet jag, någon slags flöde. Och sen ur det så kan det komma teckning. Alltså jag har ju suttit och tecknat mycket också sista 20 åren säkert. 30 kanske, och de har också kommit in och blivit skulpturer, därför att linjerna, ja men kan man göra de här tredimensionella, de borde komma ut och kanske hänga framför en målning, eller målningen kan också växa ut från väggen till något tredimensionellt. Det är någonting med det att jag vill ta in rummet, tror jag. Till den här utställningen har vi lånat in ett verk som heter Mother of Pearl, som är en jättestor skulptur som inte jag har sett på 7 år. Och jag har liksom tänkt mycket på den, för den visades bara en gång. Ja, alltså jag har jobbat mycket med liknande tema, både lite före men efter det. Så att i den här utställningen så känns det så här jätteviktigt att den får vara med, för att då kan den liksom interagera med det andra som har kommit till efteråt. Så att det här tror jag kommer bli helt annorlunda än när den visades första gången. Viktigare på något sätt, för att den har mognat så här också i mitt huvud eller i min kropp. Men jag kommer inte se riktigt ändå vad jag har att berätta förrän det sitter uppe liksom. Ja, men det är då det blir klart för mig också vad det är jag har hållit på med. Alltså, för då ser jag ju det, då har jag ju hela uttrycket där. Och då är det förhoppningsvis en bit av min värld som jag har hållit på med sista tiden som man har ju, då har jag ju valt ut också det som ändå är mera klart, alltså som med klarare uttryck eller tydligare uttryck. Så det är ju ett urval som förhoppningsvis då säger det jag vill att det ska säga. Konsten följer ju inte vanlig logik, tycker jag. Alltså den kan säkert göra det, men också. Och sen då blir det ju upp till individen hur den kopplar ihop sin verklighet och känner eventuellt igen någonting i konsten. Eftersom allting hänger ihop så kan ju var och en också känna igen sig i konstverk. Alltså man behöver ju inte vara specialutbildad, man måste bara ta sig tid. Från början är det här rummet, men sen kommer det ut och kan bli större. Det kan bli oändligt egentligen. Om jag får ja, bre ut mig, skulle det kunna bli det.